råkat köra fast här. Jag skulle gasa upp för en backe och så hamnade jag vid sidan om. Så nu ska Urban köra upp här. Titta, det där gick ju bra. Jonathan, vart är vi på väg någonstans? Jonathan? Till Lunderstugan. Lunderstugan, vad ska vi göra där? 4-9 år. Härligt. Vet ni vad? Nu tror jag att vi får ta och gå upp för den här backen, för pappa körde iväg skoten. Ja. Är Ronja med? Ja, hej då. Är Ronja? Här är jag. Där är du. Puss, lille puss. Hej då.